Välkomna till en ny video. Tänkte snacka lite om MC-försäkring idag. Men innan jag drar igång så vill jag bara säga så här. Har du någon mer specifik fråga? Eller om det är någon som kan lite mer om försäkringar än mig och bara, men du glömde nämna det här. Skriv en kommentar nedan så försöker vi hjälpas åt under hela. För det kan bli rätt invecklat med försäkring och billigare beroende på om du flyttar till landet. Om du lägger liksom massa faktorer. Jag kommer inte hinna gå in på alla detaljer. Utan det här är mer en sammanfattning, generell MC-försäkringsvideo som jag tänkte dra igång här. Så vi hoppar in direkt. Och det första du ska göra när du ska välja MC-försäkring, eller vilken försäkring som helst, om det är MC, bil, el, whatever, är jämföra. Jag kommer skriva en lista i beskrivningen. Och är det så att jag missar något försäkringsbolag som du tycker jag ska skriva en kommentar, så lägger jag in det där i beskrivningen. Och vad ska man tänka på när man väljer MC-försäkring? Det är att det ska vara billigt, obviously. Så du väljer det som är passar liksom dig. Men att också välja en som liksom täcker det du behöver. För det finns hel, halv och trafikförsäkring. Jag skulle rekommendera att alla tar minst halvförsäkring i alla fall. Har du bara trafikförsäkring, då gäller det liksom inte stöld eller brand eller whatever liksom i fallet. Men gå även... Det är viktigt att du kollar på försäkringsbetalet. Vad ingår i den här halv? Det kanske skiljer sig från en annan företags halvförsäkring. Så när du jämför, även om någon kanske är lite billigare, så kanske det är lite mer förmånligt att betala en tusenlapp mer för den här. För då får du bättre grejer. Så jämför, och då menar jag jämför inte bara pris utan vad som ingår. Och en annan grej att tänka på är att det finns också så här, avställbar försäkring eller... icke avställbar försäkring säsong, alltså att det vissa gör är att de ställer av hojen på vintern och då slutar alltså försäkringen gälla, eller de har ingen försäkring på hojen. Min som jag hade på min förra hoj, Bilsport MC, var en säsong, jag tror det var året runt försäkring, vilket betyder att det var dyrare, i alla fall så var det för mig, jag vet inte exakt vad det hette, men att det var dyrare under sommaren och MC-säsongen, så jag betalade mycket mer under till exempel sommaren och sen under vintern när motorcykeln var i ett garage och låst och sov, så betalade jag kanske någon 100 lapp jämfört med liksom 1200 och 1000 liksom upp och där och det håller. För mig var i alla fall alltså halvförsäkring tillräcklig. Helförsäkring kostade nästan alltså 10 000 mer. Eller dubbelt så mycket. Jag betalade för cirka 12 000 för halvförsäkring per år. Och det är ganska mycket pengar. Desto yngre du är tyvärr så desto dyrare är det. Vilket makes no sense, för desto yngre du är desto mindre pengar har man oftast. Desto äldre du blir, desto mer tjänar du och desto mer pengar har du. Och då blir MC-försäkringen billigare. Så det är liksom, du får hitta en balans. Kanske du får liksom den hojen du vill ha. Kanske du får tänka lite så här: okej, okay, jag vill ha den här hojen, men försäkringen är så jättedyr. Kanske kolla på en annan hoj. För det var exempelvis en hoj jag kollade på. En Ducati nu, så här 1000 kubikare. Och där låg försäkringen per år, bara trafikförsäkring då, låg på cirka 33 000 per år. Och det är helt absurt. Men det är en annan femma det. Så vad mer ska man tänka på? Yes, att när du väljer försäkring finns det också villkor. Eller du kan välja att om du åker endast igen eller om du åker med helställ hela tiden. Använder du åker med helställ hela tiden så blir det lite billigare. Men jag rekommenderar att välja endast igen. Och anledningen till jag säger det är för att du kanske känner nu när du håller på att ta körkort att ja, men jag kommer åka med helställ hela tiden. Men så kommer det komma någon gång att du ja, men jag ska bara till ICA, jag ska bara köpa mjölk, eller jag ska till gymmet, eller jag ska till skolan. De är bara att ta hjälm och handskar. Och så händer någonting som inte ska hända. Och så gäller inte försäkringen för du har inte åkt med helställ, vilket du tickade i när du köpte försäkringen. Så min rekommendation är att ta endast hjälm. Och så om du någon som har en fråga på det eller diskuterar det, skriv en kommentar nedan. Annan grej att tänka på är andra förare. Det är också någonting du kan välja. Och jag skulle rekommendera att du väljer inga andra förare. Att det är bara du som kör. Det blir billigare. Och varför ska du låna? Det är, har du delar du hoj med någon kanske, typ familjen. Då ja, ni kan dela på försäkringen också. Men annars, låna inte ut din hoj. Välj inte att andra förare. Så enkelt var det. Sen skulle jag rekommendera också att alla går med i SMC. Om inte du redan är det. Vilket är en motorcyklisternas riksförbund. Om inte jag har fel. Och då får du 10% rabatt på, jag tror alla MC-försäkringar, jag vet inte, i alla fall så, de jag har kollat så kan man välja i om man är medlem i något, då får du 10% rabatt. Och för mig var det i alla fall medlemsavgiften för att vara med i SMC
var mycket mindre än själva, alltså du får, den rabatten du får är bättre. Så det är ändå bra att vara med i SMC, men du tjänar också ihop pengarna för medlemsavgiften. Så gå med i SMC, jag lägger en länk i beskrivningen också om inte du redan är det, gå med där. Yes, en annan grej att tänka på är att välja bra lås och tänka på vart du ställer din hoj och parkerar den för det mesta. Har du ett garage, nice. Alla har inte garage, jag har inte garage. Så jag parkerade MC på min tomt. Och jag använde ett fyrbromslås som jag kommer lägga en länk i beskrivningen. Jag lägger upp en bild också här. Och jag rekommenderar det här låset starkt för den börjar låta om det är någon som sätter sig på din hoj eller kommer åt din hoj så börjar den låta. Och det är bra för ett, ifall du skulle glömma att du hade fyrbromslås, vilket ibland händer, folk jag har sett på forum och så vidare, att de börjar åka iväg med fyrbromslåset i och du förstör du förstör din skiva helt enkelt på hojen. Men det här gör så att du märker att det börjar låta när du har glömt det eller att om någon annan kommer att sätta sig så börjar den också låta. Så det är bra ifall du är i närheten så märker du om det är någon på en hoj. Så i alla fall, har du ett garage så tycker du självklart i att du parkerar hojen på ett garage. Har du inte ett garage som jag, då så är det viktigt att kolla med försäkringsbolaget att vad är det som gäller. Hur många lås behöver jag när hojen står liksom, på parkeringen, på en tomt. För mig var det så att två alltså, lås behövdes när den inte stod i garage. Alltså, det gällde i alla fall för min försäkring att skivbromslåset var ett giltigt lås och styrlåset, alltså det vill säga när du låser hojen med nyckeln eller när du startar den. Om ni kollar på videon framför, alltså du vrider den helt styrt slag och så låser det så att det inte går att röra på styret. Och det här låset ingår, i alla fall min Honda så ingick det låset i själva alltså hojen. Och jag tror de flesta hojar har det. Om den inte har det så kanske du behöver köpa en kedja till så att du har skivbromslås och en kedja. Men så kolla med ditt försäkringsbolag vad det gäller och vart du parkerar din hoj. Har du den inlåst i ett garage kanske det bara räcker med att du har den inlåst i ett garage. Har du den ute på parkeringen eller en tom så kanske de vill att du ska ha tre lås, två lås, vilket lås gäller, räknas styrlåset. Så ring och kolla med försäkringsbolaget eller läs villkoren, vad gäller för mig, vilka lås ska jag ha, gills det här och så vidare. Så inte din hoj blir stulen eller någonting sker och sen så gäller inte försäkringen. Så viktigt att hålla koll på det där också. Sist men inte minst så också nämna att det så här, en motorcykel med ABS är oftast billigare att försäkra än utan ABS. Så det är värt att ha i åtanke. Men det var allt för den här videon. Som sagt, har ni några frågor eller funderingar är det bara lämna en kommentar. Yes, så är det någonting jag missar gällande försäkringen så är det bara också lämna en kommentar. Men tills dess, vi ses på nästa video. Ha det bäst!